Inom den förebyggande verksamheten erbjuder vi seniorer stöd genom kostnadsfria samtal för att bidra till att skapa en meningsfull vardag. Ensamhet som inte är självvald medför risker för ohälsa och sämre livskvalitet. Jag som seniorhälsokonsulent märker att ensamhet kan kännas tabubelagt och det är inte säkert att den äldre personen söker hjälp. Du som senior eller anhörig kanske inte vet att stöd finns att få. Vi försöker skräddarsy lösningar, stöttar, följer gärna med på aktiviteter inledningsvis för att möjliggöra till nya sociala sammanhang. I våra möten så kan andra behov identifieras och vi seniorhälsokonsulenter kan vägleda och ge stöd i att komma i kontakt med rätt instans som till exempel hälso- och sjukvården, socialtjänsten samt privata aktörer. Vi utgår från dig och vad just du önskar. Välkomnandet när jag kommer hit, det är 100%. Och de andra, vi pratar, vi är inte aktiva fysiskt, mer än när vi dricker kaffe. Då är vi aktiva, men det ger mig hela den dagen, onsdag eftermiddagar, och till och med in på torsdag är jag nöjd med vad som har hänt under onsdag eftermiddagen. Och sen är det väl inte fritt utan att det vi diskuterar, det kommer jag att ta med mig hem till frugan. Och sitter där och diskuterar och mår bra. För det är för mig ett må bra ställe, Duvan. Min kontakt med seniorhälsokonsulenten skedde via min vårdcentral som kontaktade en seniorhälsokonsulent som kontaktade min fru. Och jag sa okej, jag går en gång och ser. Och om seniorhälsokonsulenterna, någon av dem, är med första gången så är det en positiv grej för mig. Och det var det. Man måste ju ta egna initiativ och prata med människor och så. Man måste liksom vara aktiv. Man kan nog inte förvänta sig att andra kommer och hämtar en eller sådär, va? Och sen tycker jag om det här naturliga kontakten till exempel med Anette och Adam. Och att det är aktiviteter helt enkelt. Gympan tycker jag är jättebra. Jo, men det är ju att man får röra på alla muskler och så. Man går igenom kroppen liksom. Det tycker jag är jättebra. Motion och så. Och socialt är det också. Det här är jättebra. Jag pratar med alla som gympar med mig och de som håller gympar. Och det är jättebra för mig faktiskt. Man kan prata med de som bor här. De tanterna som är jättesnälla och pratar och de är jättegoda. De hälsar, om inte de ser mig 2 veckor, jag är inte här, så ringer de hem en gång. En dam som är jättesnäll med mig, hon ringde mig då och då. Som seniorhälsokonsulent kan vi ge digitalt stöd i hemmet och det är en biståndsbedömd insats. Vi kan även ge enklare IT-hjälp som är en punktinsats för att komma igång med sin teknik. Med teknik kan man bryta isolering och ensamhet och klara sig bättre i egna hemmet och i sin vardag. Som aktivitetssamordnare på mötesplatser för seniorer 65+ är alla välkomna. Våra mötesplatser finns både centralt och i ytterområdena. Här kan du få en fin social samvaro, upplevelser, många olika stimulerande aktiviteter och nya vänner. Du kan också komma och bara vara. Du bestämmer själv hur mycket du vill delta. Du har också möjlighet att göra en meningsfull insats som volontär. Naturligtvis på dina egna villkor. Ja, jag tycker jag mår bra nu att jag får göra det här. Och jag har blivit sån här volontär, heter ju så. Och jag har 3 som har besöker regelbunden nere på Skogslid. Och sen träffar jag ju alltid lite andra gubbar och tanter som vi kan sitta och prata med. Vi kan sitta i korridoren där framme. Och då räcker det att sätta sig i 5 minuter och prata lite grann. Det ena gäller andra. Man kan gympa och man kan gå på frågesport, man kan gå och äta våfflor. Och det kan vara precis vad som helst.
Det finns så mycket, så bara ta reda på det. Och mitt råd är att vara inte rädd och försök själv. För att, som jag säger, att det är ingen som kommer hem till dig. Och jag får ta tag i dem. Och jag har mycket erfarenhet att det är många, många som har kommit ut tack vare att de söker sig ut. Det måste man göra. Det är ingen som ringer på ringklockan hemma och säger att nu är det det och det. Utan man får försöka själv. Och då blir det oftast jättebra. Vill du som senior eller närstående veta mer om utbudet av sociala och hälsofrämjande aktiviteter och digitalt stöd? Välkommen att höra av er för mer information genom att kontakta Borås stads seniorhälsokonsulenter och mötesplatser för seniorer i Borås.